jag har bara spånat jag med. Inte jag, en spån till. Rosvall. Byt skador och så spånar på Rosvall och resten passar ut här. Dannis, vem... Glöm inte rekords. Jag hinner spåna först, Daniel. Ja, Danne, räcker du? Danne, jag byter skador och spånar. Okej. Okay. Jag räcker. 15 sekunder. Ja. här så kommer vi få kappen genom att bara springa. Så du behöver knappt, du behöver inte stanna någonting alls kvar, utan det är bara springa. Du kommer kanske behöva stanna en sekund precis innan dörren. Mm. Det är hela vägen till dörren. Ja, sådär Daniel, nu är det bara springa nu. Jag går djupt in på berget och till vänster också. Hör du här? Fan att de är aggressiva i början. Släng en granat då. Vakta min granat då, för den kommer du lite. En kommer på B. Han är bergen. En höger, han går in. Nice. Två bergen. Nej, fan. Två där. Tre ni får fler. Till och med, tror jag. Gustav, du håller. Jag går upp i brak. Jag håller så de inte går mot A. Ja, vi, jag ska spåna A. Så. Ja, spåna ni A. Ja. Så. Pusha fram bara så långt ni kan då. Vi pushar det vänstergången också. Ja. De är inte inne i... De är kvar på bergen alltså. De smäller Rosvall. Ingen i gången. Börja dig framåt här. Ni ser vad ni är. Jag fick att jag fick en. Rosvall, position 1. Pusha dig. Höger i gången eller? Är bara mitten. Du måste framåt nu, hjälpa dem. Han är skadad vid Rosvall där, vid den vanliga. Håll. Pika en höger gången, så gör man. Nej, höger gången. Jag håller höger gången härifrån också. Han smukar nu, han kommer komma där. Han kommer springa över nu. Rosvall på stöd. Nice. Backa lite då, Oskar. Gången. Håll bara gången. Jag håller mitten. Jag ser en till... Alltså nära gången, ja. Han pushar där. Han restade Rosvall. En vid liv i Rosvall, en höger korridoren. Backa, Oskar. Jag håller. Yes. Ja, han dödade mig från Rosvall. Håller man mitten, eller? Bra, jag håller höger utgången. Bra. Jag spånar på B, hoppas jag spånar bakom dem igång. Spånar 3. Fick han här. Vem är inte det, Gustav? Mitten var de vid. Jag går upp på det. Eller vid trucken. Två stycken mitten. En AT död, två döda. Ja, det var de, det var de. En vänsterkurre fortfarande. Ja, vänta, jag kastar granat. Så får vi se, du kanske dör, men... det är en här under, han ligger ju... Oh, shit! Den? Vänta, går du fram till container? En Rosvall på oss, två mitten. En död mitten, en RPG. Jag går fram till container. En Rosvall från vänster. Det är en från vänster där. Han bara står där. Om det bara han som står. Fick han. Fick han från vänster då? Va? Ja, jag fick han som gick på mig. Det var här. Okej, de står långt bak och håller. Jag tänkte om de skulle... Okej, jag bara håller ut. Håller du mitt? En höger utgång. Ja då, en står där bara. Han är jätteskadad, Oskar. På vänster, men jag kan bara stå och hålla igång en dag. Jag kan inte göra med en sån. Jag håller upp. Han kommer smoka, jag tycker att jag får göra det. En gång död. Okej, de är höger berget och skjuter. Jävlar. Ja, det är fortfarande vänster, jag tror. Snyggt. Fortfarande vänsterberget alltså. Ta ett lugnt va. Ta lagom och få. Och smoka igen vänsterberget kommer han. Smoka, han kommer över nu, vi har spottat den. Han kommer över mitten. Ja, ni ser den, de pushar mot mig, 3-5. De bara suppressar just nu. Ska någon backa eller? Jag är bakom dem i bergen. Nej, de är på vägen i bergen. Bra. Dog du också? Nej, jag är på A. Ska jag spana A eller?
Jag får en i berget, en i berget fortfarande. Spana mig, bara spring här igen då. Vi vet inte mer åt högen. Det kan vara den som gömt sig då. Jag är på vid C, fast jag ja, kan veta att jag är här, så jag bara gömmer mig. Ja. Ja, de är på där. De är inne på. På. Jag håller hela här. Uppe berget, Anna. Jätteskadad berget. Jätteskadad. Två stycken. Det som är närmast dig. En till där, Daniel. Så där är du. Tackar du. Håll berget. Trå. Jag fick stans ifrån. Gick du, Daniel? Ja. Ja, de här grabbar rack och grejer här. Får ni in på B då? Vi får A. Får ni A? Ja, jag pushar direkt där. Ja, jag pushar vänstergången. Jag håller mitten. Ja, de har barack och allt. Hur många fick du där? Fick du två? Mm. Bra. Ja, just det. C stannar. En är på C. Jag håller höger liksom inte på B. En SM är Gustav. En kommer i ryggen via trycken. En aggra Gustav. Han går vänster eller ska? Han kan aggra dig. Ja, pushar vänster. Han är död, jag får se. Ja, bra. Snyggt. Ja. Ja. Jag spannar på dig, Zeta. Han är högergången. Högergången. Jaha, men jag behöver hjälpa A. Jag spannar A. En död från B. Vart är de där nu? Ja, de är uppe för kullen. Väldigt snyggt. Vänster! Han är där borta vid bulldus och grejer. Han fastnar bakom. Han är på höger nu. Han är runt på höger sidan. Han pickar bara halva huvudet. Ja, men där är Danne. Bakom också. Kommer ryggen också. En är framme död. En till nu död, två döda nu. Ett. Det får ju med död. Ja, tre döda. Fyra döda då. Ja. Lagar för också. Ja. En pushar in, sätter du i hållet. Jag pushar mot klipp. Ja, jag pushar höger. Flera mitten också där. De kan stanna gärna på A, för jag tror de har gömt sig. Okay. Det känns som det, i och med att vi bara fick fyra. Ja, men vi håller bara. Vi har ju två flaggor. Ja, sant. Jag backar lite. En pushar mot mig, sätter jag spottet han. Jag ska bara hålla. Jag ser dem. Han är spottad långt borta. Jag stannar av ett tag. En i mittenkullen. Du pushar den här killen med, sätter. Jag ser han. Är det? Han kom från B. Okej, det är tre som pushar hit då. Pusha in på B. Då, jag fick en på B annars. Ja, in på B då. Pusha in på B. Jag spånar på Rosvall och kommer med B med. Det är två på själva flaggan på sig. Inte på Oskar. Ska jag ta över klipporna istället? Nej, jag spånar på B. Ta över klipporna. Det är kolla en kommer från Rosvalls foss. Någonstans. Han ska inte springa över eller? Han springer ut i mitten. Rösta inte mig, rösta inte mig. Under barack var han, David. Jag skickar vi bara. David är under barack. Lagom, vi kan pusha framåt tror jag. Ja. Jag spånar under barack igen. Ska du ha någon speciell sida eller? Nej, jag bara springer mitt. Spring mitt. Under barack. Ja, jag förlorar berg. Och en gick berg. Okej. Okay. Jag kommer hjälpa dig Gustav. Jag spånar. Han är skadad. Han är skadad. Bakom er på berg med. En kommer i mitten, får nu. Jag spottar den. En i gången Daniel, han har inte mycket HP. Han sprang ut på höger. Han är där. Jag spånar på lagom och två. Upps. Backish. Han är vänster på mig. Bakom. Bakom här. Två höger sida. Bakom. Snyggt. Okej, tre, två döda. Pusha nu, pusha upp på höger. Spring höger nu, jag springer. Daniel håller vänster. Fyra höger, kom nu. Han var där. Kom igen nu. En i mitten där. Har det jätteskadad, han ligger ner. Mitten där. Ja, jag bara spånar A och gå vänster. Högergången, deras högergång. Ja, jag håller. Han kommer gå mot A, Daniel, eller kommer ryggen på? En kommer mitten. Bakom er också. Ja, precis. Då kommer ryggen. Då kommer vi på. Cisternen har vi en på B. Ja, spånar A då. Jag håller A. En kommer bakom dig, Oskar. De kommer här nu, Oskar. Jag springer vidare. Nej, det var en som höll mig vidare också. Så jävla snyggt. Pusha bara benen. Ja, en som... Vänta en spån, vänta som spånar på dig. Spanna någon med smoke. Jag bara håller. Ja. Gör ingenting. Har någon smoke? Jag kan spanna smoke. Nej, men det är någon mer som kan spanna smoke. Ha smoke.
Okej, då brukar en vid mitten, vi... Ja, en vid vänster. Vi försöker ta någon mitten, smokar vi i barack och mitten och höger. Jag smokar en på höger bara. Upps, vad är det från höger? Ja, det är från vänster och grönskotten. Okej, han är vid mitten, Logan. Nu kommer han typ pusha ut oss. Han pushar ändå det. Måste spåna om istället. Han är skitskadad. Okej, smoka nu om du kan. Jag smokar vänster. Henny, vi rör den där borta på höger. Jag smokar mitt. Pusha nu. Du är svärd, du måste pusha också. Ja, nej, det är bra. Han är bara död. Jo, du måste vara med dem mot här. Det där funkar inte. Det är alla tre som måste gå. Ja. Mm. Kanske det är med alla fyra. Nej, de andra var sprang på henne. Kanske smoke också då. Jag har ingen smoke längre. De verkar pusha högdelen vid dongen. Mm, vi kollar här. En under trycken död, en i ryggen. Tack med. Framåt nu, ni tre, alla pushar höger. En drog på den här från vänster, en i mitten. Ja. En Rosevals, där vid mitten. Han är jätteskadad. Jag spånar med snök på dig, Daniel. Rosa, du måste fram ännu mer, jag har lagt honom och tjata, men... Mm. Rosevals på oss. Rosevals där. Fram i västarna. Okej. Okay. De skjuter in i höger tunnel. Tryck Daniel, tryck vänster bara. Nu måste du göra trycka. Vi har inte gjort det förut så de är inte beredda på det. Ja, en berör den. Ja, rör den jättebra. Nej, så räckte vänster, gå ut Daniel. Ja, de håller mig för grann. Spara på mig och sätta folk. Tryck förbi om du kan. Ja, bara håller vi. Ja, en agra bakom. En agra bakom lagom. Och en framför, du har ju helt omringat. Ja. Vad är bakom... Ja, den kommer mot dig, mot dig. Kom igen, kom igen. En till. Han är bakom under systemet. Han är död. Containerna här borta. Och så pushar jag. En död, jag går upp. Det kommer bakom er, bakom er. Den kommer i containerna nu från högsta rakt fram. Bakom oss var det. Bakom trucken. Få en tryck här. Nej, men nej, det är då. Två, det är två nu. Ja, mer i mitten. Mer i mitten. Inte mellan stenarna och jag. Bra. En till. Nu, ja, nu tar vi stenarna. Jag är stenarna. Bra, nu. Så har positionerna. Nu är det en stor hållare. Kan du gå och ställa längst upp på vänster? De kommer smoka som fan och pusha mitten. Kan inte du vara mitten, Gustav, eller? Så kör jag höger. De kommer pusha rätt på. Jag kollar gång då, när du ska kolla lite mot mitten. En kommer höger. Han smokar mig, han ser ingenting. En väntar. Jag ser, okay. Jag tar ny position så jag ser. Stå med dig. En där. De söndersmokar, de kommer vänster. På höger kommer han. Jag dödar två. På vänster döda. Hur kör du vänster då? En är rosvart på oss. Ja. Ska jag gå på C eller ska jag... Bara göm dig. Ja, han är kvar där, vid rören. Göm dig där, lägg dig fram. Rest inte mig. Nej, de har blivit spånat precis framför mig. Spånar lagom. En kommer till vänster direkt, spottat. Jag spånar dig om... Han ska ju komma vid brinnande bilen. En i gången, han kommer ingen vatt. Smokes. Han bara smokar. Så har de kör sniper där, rest. En rosa. De pushar mitten. Bra. Grymt. Kom. En dog. Det är elden. De kör sniper så det är en som inte kommer kunna göra så mycket. Nykt, Gustav. Bra jobbat. Ska jag gömma mig till nu? Ja, okej. Spana med dig, Gustav. Ja, jag backar. Backar du direkt? Jag gör dem osäkra. Göm dig istället. Om du backar så vet de att du kommer. Det är ingen som har sprungit över till din sida, vad jag säger då. Bra där.
Ta ett lugnt och sånt. Ja. Nej, de tre stycken av dem är gången. Ja. Tycker jag. Ja, då. En kommer att röra. Jag kommer behöva hjälp här, tror jag. Ja, du sniper igen. Jag måste böja. Jag bara spånar så, tror jag. Satsa. Jag har inte mycket skott kvar nu. Okej, men vi byter då. Okej. Han backade på vänstern, mot mitten gick han. Är med dörren. Jag har över mitten. Det är inte sniper nu, blink. Jag har spottat han. Pika inte, Ryan. Vänta, pika inte. Vänta tre sekunder. Vänta till lagom då. Jag försökte gå mitten då. Jag fick två höger. Jag måste push. Nej, i mitten. Spåna mig, jag bror. Jag går ryggen, jag måste gå i ryggen, jag har skott. De ressar. Jag kommer på res. Jag fick en. Bra. Det var sniken. Ja, jag fick sniken. Nej, jag sniper då. Jag kan inte kolla igen. Okej, aggra inte så många nu. Nej. Ja, du sniper bara. Ja. Han spånade på honom den mitten. Ja, de spånade med sniper, två i mitten och sen en som pushar lite mer höger. De är vid rören. Jag är så jävla suppressad där. Sniper backade. En kommer höger tunnel. Visst är höger tunnel. Eller jag håller. Ja. De är fortfarande i mitten. Det är ökt kusten. Han är vid bilen. Jag pushar där. Du är där. Rosvall. Bra. Jag är redo att backa upp dig, Rosvall, så att de smokar, så ställer jag mig långt bak. Det är fortfarande sniper där. De spånar till sniper i mitten. Jag kommer göra en smoke och jag kommer göra en super push nu. De kommer vänster. Nej. De kommer pusha mitten. De smokar. De går med höger nu. Han fick mig, Oskar. Han fick mig. Han är nära dig. En går höger. Han är jag kan inte träffa honom med pistolen. Fick två höger. Kanske du är på berg. Ja, men då kör vi vanliga. Jag kör vanliga. Jag spånar honom. Jag spånar honom. Jävla sniper. Jaha. En är höger tunnel. Han är kvar där inne. Jag spånar precis bredvid nu. En är sniper. Och så är vi bergen. Jag står typ i mitten. Jag står en på höger. Han såg mig. En gick över mitten. Jag håller en på höger jättestör. En på mig i mitten. En i mitten. På min kropp. En skadad på mitten och en gick trucken i mitten. En kommer höger nu. Kom död. Håll B-flaggan nu, för de kommer att trycka hårt på den. En i berget igen. Jag backar på vänstern. Gör det. En där i mitten. Jag sätter. Hur långt har du kommit då nu? Jag har inte kommit oss. Jag håller. Ja, håller vi A där. Håll på. Jag håller lite spån just nu. Så ser de pushar. De kommer göra mass push på B, de kommer smaka. Ja, jag tror också. Hör folk i gången, tror jag. Ja, de är på. Ja, det är en vid containern där, den är under barack typ. Ja, han är bakom oss, sitter snett bakom oss. Quex är bakom oss. De är under barack. Quex, den tittar höger. Där. Jag har inga ammo, en är runt barackerna. Ja, den går ner först nu. De är många, de är alla på oss. Ytterligare. De är i mitt lilla barack där. In på B. Okej, jag tar grabbar igen. Är det så? Följ med Gustav, vi pushar. En till, barack. Så jag åker Gustav, över baracken, hoppa ner. In på flaggan allihopa, alla in på flagg. Var in på flaggen. De har fortfarande runt barack. Röster. Jag stannar på flagg. De är fortfarande alla på det där. Fick en. Nykt. Fick. In på barack, in på barack. Håll det bara. Ja, nice, 147. Mycket bra jobbat.